Jag köpte ju ett läppstift till Pia igår. Det kan ju hon glömma att hon får nu. Hon kan ju be den där smitta och här den tjacka hennes smink redan efter. The makeup for makeup artist. Tjejer fan näst alltså. Där får Lens. De har en miljard proläppstift full av herpes och mul- och klövsjuka som fan tusen tjejer smetar på sina munsor. Uff. Vad kan du tänka om man gick för att köpa typ Lypsyl? Och så var det 100 olika ställ man fick prova. Det är disgusting. Jag tror inte att de tar på läpparna direkt. De tar nog på en tops först och sen smetar de det på läppen. Nej, men de tar på handen så här. Vad då, sminkar de handen och håller den framför munnen eller? Tycker du det här ser bra ut eller? Fan, det äckligaste med brudar. Det måste vara när de provar bikinis. De provar ju samma trosor som tusen andra skanks. Kan ni tänka er att prova kallingar som tusen andra snubbar av sin svettiga pung? Nej. Och så har de av hygieniska skäl en jävla plastbinda i grenen. Men det är väl för fan äckligare att trycka dosa mot ett gammalt klistermärke med pubes på en bara tyg. Men du får ju tänka på att tjejer oftast är fräschare än killar. Du, det finns en hel del ofräscha brudar där ute. Ja, det kan faktiskt jag intyga. Men de tänker kanske att de tjejerna som provat trosan innan kommit i den där lilla stringbrallan så måste de ha varit ganska tajta. Ja.